uttag. Kontonummer ange alltid. Ge det, kom på något. Ge det med det. Läskig. Mitt kontonummer där är inte bra. Ge det. Då får du ingen läsare där. Ge det, kom på något. Ge det med det. Läskig. Jag hade kappen när jag kände att det blinkade, hade hjälpt så mycket.